på matchen, så hittar Dalarna väldigt bra faktiskt. Gästerna. Lyftningen här är faktiskt bra och det lyckas! Direkt i mål! Det är 1-0 för Torn! Igboneko i djupet på Abdullah. Ska han spela tillbaka? Han hittar faktiskt Igboneko. Den här tacklingen från Jakobsson är perfekt. Men titta här! Titta här! Det är en flagga som kommer upp. Ovadi. Avsluta själv Ovadi. Chetesklaze då! Oh, titta! Den är en handsräddning och bollen ligger löst. Kommer in på första ytan och det är nyckelstolpen! Nästa lyftning in i straffområdet, den här gången också väldigt bra! Och då kommer kvitteringsmålet! Ja, Rosengård ser ut så här under hela den här säsongen, så kan vi nog se upp för väldigt mycket, och här får Torn se upp! Man kanske inte har någon plan B så att säga. Och då blir det ännu mer för Rosengård. Han är tvåmålsskytt. Finns det höger ute till vänster finns Suleiman. Suleimans lyftning in här på Karimi. Är den där bollen i mål? Nej, det är den inte. Jag hör till och med att det är trippelbyte i Torn. Oh! Titta på det där! Mycket spelare som kan ta framåt. Det är ingen spelare med alls här bak, för hemmalaget kan då istället ta ytterligare ett mål i den här matchen. Och det är lagkaptenen som är långt uppe.